Hej och välkomna tillbaka till Fornells RC. Nu har jag monterat tillbaka sidoskydden. Det vart original Typhoon. Jag funderade ett tag på Outcast, de högre. Men jag tycker ändå att jag har det på min Creighton. Så, det skyddar bra. Men jag tycker den här karossen är så tajt ner över här så att jag tycker det får funka bra med den där. Batteriboxen då, den senare varianten såklart. Gammal låda får det bli. Jag hade ingen ny sån. Sanvas mottagare kommer jag köra. Jag kommer köra med min Sanva M17 i den här bilen. Jag funderar ett tag på att använda den Spektrum. Men så kommer jag på att då blir säkert Björn ledsen, så att ja, vi kör Sanva på den här också, så blir det bra. Ja, jag fortsätter. Jag kommer montera i ett servo och jag valde SRT. Jag tycker de har prisvärda och bra servon. Jag har tidigare kört Savox en del. Bra servon, men jag vet inte, mina låter så himla mycket. Jag vet inte om jag har haft otur, men de börjat gnälla och även att de tjattrar när de inte används, när strömmen är på dem. Jag tycker de här SRT är väldigt bra. Ett sånt här har jag i min Mugen 1.8 tävlingsbuggy också, exakt likadant. Jag tänkte att jag köper ett likadant, så har jag ett reserv om något skulle gå sönder. Och det här är alltså, jag kommer köra det på 7,4 volt och då är det 0,065 sekunder. Och det är på 20 kilo. Och det räcker, tycker jag. Jag kommer inte köra jättestora däck på den här. Lite större däck än original 1.8 buggydäck kommer det bli. Men det kommer ju inte bli några Outcast-däck på den här varianten. Några backflips, så stora grejer. Utan det kommer bli standard 1.8 buggydäck eller aningen större. Och då räcker det med 20 kilo. Det här är en liten rolig detalj tycker jag. Alla servo man köper i princip är ju samma skruvar med. Vem använder de här? Philips skalle och sån tapscrew gänga. Ja, alltså det måste ju finnas så många såna här skruvar liggandes oanvända eller kastade hos alla allt RC-folk. Det här, absolut. Men de här skruvarna. Ja. Och den där är ju bra. Såklart, att skicka med. Här är en liten detalj bara som jag tänkte nämna. Nu, inte så jättemånga säkert som har såna här GKA-servohållare. Men det är ganska mycket gods i de här. De här är precis att man får lirka väldigt mycket för att få ner servot. Här ser ni. Vissa tar bort de här skruvarna för att få ner det. Men det går om man trycker lite försiktigt. Så går det att trycka ner den. Jag vill inte trycka upp det igen och belasta kabeln onödigt mycket där. Men det går många gånger att lirka ner först. Och sen den där lilla biten som blir här trycker man ner servot. Jag behövde inte trycka hårt. Men jag sätter alltid dem där. Åt det hållet. Jag har väl sett lite båda och. Min teori är att. Nu ska vi se om jag hittar någon skruv. Ja, jag ska inte ha den här. Jo, men där har vi en sån skalle. Min teori är att man sätter den där. Och sen eftersom det är relativt stor skalle på den där. Uppe. Så liksom trycker den ner ordentligt där. Eller om man sätter den åt andra hållet. Ja, jag vet inte, jag är osäker. Jag brukar köra så där i alla fall.
Och jag kommer köra med sådana. Den där var ganska lämplig längd tror jag. Lite Loctite i aluminiumet mot skruven givetvis. Jag har börjat faktiskt att köra kortare skruvar när jag sätter i såna här aluminiumfästen. Jag tycker det behövs inte vara mer än, jag läste någonstans att, jag vet inte om det var så, men om man tänker, det här är ju en 3 mm skruv. Och då behöver du ha 3 mm med gängor för att det ska fästa ordentligt. Lite till kanske man kan ta, men jag skulle aldrig sätta en så här lång skruv upp så. Det känns helt onödigt. Om skallen skulle gå sönder så är det bara massa mer att få ut. Utan jag skulle nöja mig med att kanske gå in så där typ. Underifrån då. Sen det är en helt annan grej när du har de här i plast, original. Då givetvis förstår jag att du vill få upp så mycket gänga som möjligt för att hålla den. Men här håller du ju ändå bara fast den. Du har ju ändå den som är stabil så att säga. Så jag har kört kortare skruvar än vad jag tidigare har gjort. På aluminiumdetaljer. På sådana saker. Exempelvis här så kommer jag använda de här skruvarna. Jag tror de är 6, 8, 10, 12. Jag tror de är 12 mm. Och den kommer ju inte gå hela vägen i där då. Men det behövs inte. Det där kommer räcka gott och väl. Och sen en liten droppe Loctite där bara. En annan detalj är ju att ni ser, den här är nästan helt flat där mot. Finns lite att jobba på. Det finns lite olika storlekar på servon faktiskt, även om de flesta är standard så här, så kan de vara lite högre ibland. Det kan man justera också med brickor och sånt här. Jag vill gärna att de ska vara helt mot chassit. Rätt eller fel vet jag inte, men jag ser gärna att de är helt rakt ner mot chassit. Så här har jag satt så det är aningen flex. Jag kommer skruva fast den där och sen kommer jag känna på dem om de behöver dras ner någonting. Jag vill gärna att det ska vara helt tight emot. Och här så håller jag inte på och kör med den här som original är runt här, utan det går ju bara rakt ut där och sen rakt in i boxen. Mycket, mycket lättare när man ska byta. Illa verkligen de här GKA-stagen och servohållaren. Good job, Greg. Sorry to hear that you're stop making these parts. I really like them. Greg kommer sluta tillverka så de här delarna tyvärr nu när Arma har släppt sina EXB-delar. Men så är det. Jag har några kvar i alla fall. Jag fick modifiera lite grann här. Det här är en standard Arma-platta. Det ska sitta ett litet stag där som håller motorkablarna. Och här är en liten list. Tog bort den så den blir helt rak. Satte ner. Sen kommer jag köra med Max 8. Som jag sagt tidigare. Det här är alltså ett rebrandat. Eller förlåt. Arma BLX 200 är ett rebrandat Hobbywing Max 8. Det här kör jag min gamla Creighton. Jättebra fartreglage. Sitter en sån bra platta också. Som du skruvar i. Och sen två sådana fästpunkter. Men det vart inte riktigt bra med original kände jag. Så jag ville flytta tillbaka den lite. Sen kommer där. Då har jag helt enkelt bara markerat och borrat hål där. Sen kommer jag sätta fast den där. Med någon bricka under. Och ett litet buntband över för att säkra det. Så kommer det bli bra. Så. Där är ju alltså en skruv rakt ner. En liten bricka in i fästet för själva Max 8. Ner genom den nyborrade hålet. Bricka och låsmutter. Och samma sak där. Ja, det har varit väldigt bra måste jag säga. Men jag kommer nog dra ett buntband också för att säkra upp över där. Så man vet att det sitter. Men det där har varit bra. Så, säkra upp den. Bara för att den ska hålla ordentligt varsin sida om skruven där så tänker jag att den sitter bra.
Så, välkomna tillbaka. Installerat motorn, skruvat fast den. Nu tänkte jag binda den där rackaren, Sanvan, mot min M17. Det här kan säkert bli fel. Jag är inte så jätteduktig på Sanva. Jag har precis börjat köra med dem. Det är lite annorlunda bindfunktion, hur man gör mot spektrum som jag kan i sömnen. Men nog om det. Sanva M17 är det här. Jag har gått in på system och bind. Och då heter den här FH4. Och nu står det FH5. Så då antar jag att man ska ändra det då till FH4. Okej, FH4TE. Ja, vi testar vad vi ser. Så. Safety link. Ja, jag har faktiskt ingen aning om vad det här är för någonting. Jag höftar helt enkelt lite grann här och kör en bind på det där. Som jag fattar det som så är det bara att trycka in bind där. Sen koppla in batteriet. Hålla in bind-knappen medan man kopplar in. Jag har ju faktiskt inte satt igång strömmen så det ska väl gå och... Så. Knappen har jag testmonterat lite där. Så. Håller in den. Frågan är om det händer något. Ja, det verkar det faktiskt ha gjort. Det lurer är att den bara står och kör på bind. Normalt sett på spektrum så hoppar den över, men skitsamma. Så. Då ska vi stänga av den. Okej. Ja. Då kalibrerar jag direkt ESC:t. Hobbywing. Otroligt smidigt. Samma på de flesta armar. Håll in set-knappen. Tryck den. Då står det och låter. Tryck set en gång. Full gas. Set. Full back. Broms. Set. Släpp. Stänger jag alltid av. Då blir den sned när man stänger av den. Ja, skitsamma. Så. Och nu har jag inte kopplat in motorn i därför. Ja, det verkar funka. Så. Så bra. Vad är det som står här nu? Varför blir det... Okej, det är någon telemetritjafs där. Ja, jag får forska vidare på det. Men nu är det inkopplat och klart i alla fall. Så, servohorn på, original, färg borttaget. Den ska det sitta en skruv, egentligen neråt. Men jag satte, ville matcha lite så var det blev så satt muttern uppåt. Jag har tidigare gjort en film om dual rate, eller endpoints, eller vad man nu vill kalla det. Oavsett vad vi kallar det så är funktionen att när man vrider här så ska inte servot fortsätta jobba och det inte går att svänga mer så att säga. Nu har jag ställt in på den här.
Ni ser där, den slutar. Den slutar att röra sig där så att säga. Och den jobbar inte. Åt andra hållet. I botten och i botten. Och det är alltså på den här radion 72%. Nu finns det dual rate på den här. Dual rate enligt mig ställer båda de här. Vrider du ner 70 grader, 70%, då kommer den vara 70% mindre åt vänster och 70% mindre åt höger. Det är vad jag anser i dual rate. Jag kan ha fel, men jag säger att det är så. Endpoints, alltså EPA, left och right, då kan du ställa individuellt istället. Endpoint left och endpoint right. På den här radion finns det ju det då. Nu har jag bara för ett saks skull enkelt ställt till 72% åt båda hållen. Vilket ser okej ut. Sen får jag sätta på däcken och justera det. Men när det var 100% och jag drog så, då stod det och skrek om den här och det liksom flexade här. Servot jobbar längre än vad det går att svänga. Så provmonterar med ett batteri. Det här är ett av mina Orion, Team Orion ackar som jag kör när jag kör KM i klubben. 4S. Tror det kommer bli fullt tillräckligt i den här. Här sitter det ju då två sådana. Om man vill köra två stycken 2S eller två stycken 3S. Jag kommer låta den här sitta kvar. Om jag skulle vilja använda någonting annat. Nu har jag 6S-batterier som är sån här storlek också. Så jag kommer nog bara köra i den. Men den där får sitta kvar. Jag har satt fast den i motorkablarna. Med ett litet buntband där. Jag kollade precis. Och karossen går alltså på här. Det är ju lite tajt. Men den går ner. Bra där och lite så. Det blir lite spänt. Så får man justera lite under. Men jag kikar in här och då ser jag att motorkablarna går upp i karossen. Så här kommer jag tejpa lite. Men att det kommer funka. Det är lite tajt men jag vill inte spänna fast den här på något annat sätt här. Utan det där kommer bli bra. Det här sitter bra. Normalt sett sitter den sån liten för att man har längre. Men de här är ju, det är gjort för min mugen egentligen med de korta där. Men det passar jättebra här också så jag kommer trycka ner den så. Det kommer ligga så. Den där kommer ligga under där. Kanske man skulle egentligen haft den där spänn emellan där. Det blir ännu bättre. Ja, faktiskt. Så får det bli. Kör man olika längd på de här batterierna, då kan det bli lite. Men jag kommer köra de här ackarna som jag har. Och då vet jag är den längden, för det har jag avvägt för den bilen så att säga. Så sitter bra där. Den där går ju över där. Sen får man ju se till så att ingenting fastnar i drivaxlarna här. Jag har gjort en specialare. Jag tycker egentligen inte om att ha krympslang och skydd och grejer på kablarna, men vi ser om ni ser här. Här under sitter en krympslang som jag inte har krympt utan bara satt på. Och det har jag gjort så att kablarna från servot går ju ut ganska långt ner. Då har jag klippt den precis lika lång så att den går till öppningen där. Tagit ESC-kabeln, stoppat in den i den krympslangen så att alltså ESC-kabeln är fast där nere så det är ingen risk att den fastnar där. Annars är det lite mäckigt att få det här under här. Men här så är det bra marginal till och de sitter fast med den in i den gamla boxen där. Där har jag kört med lite sådana skruvar för jag tycker det är snyggt. Knappen kommer jag sätta här på något sätt. Jag kommer se till så att det här blir bra. En klassiker på de här bilarna är den där.
servoarmen. Nu har jag flyttat det här bakåt lite. Så här är inga problem. Men original så sitter den här, fast det är BLX185 då, lillebror. Också 150A, men lite mindre inställningsmöjligheter. Då sitter den ända fram där. Och då är det väldigt lätt att den här armen fastnar och tar sönder kablarna här. Men nu är det inga problem alls eftersom jag har flyttat bak det där. De här kablarna har varit bra också tycker jag. Jag tog bort den där som sitter original. Här sitter upp som en liten grej som man ska trycka ner kablarna. Men det här blir lagom tryck när karossen går på. Så sitter det bra. Ja, jag tror att den där kabeln kommer jag på något sätt. Man kan plocka ut den, men jag tror jag kommer lägga den under så. För att se till så inte den hamnar in här och förstörs. Nu finns det ju en liten box där, men jag har ju såna här. Den där är ju en mening att man ska trycka ner balanskontakten i. Men jag har såna här på nästan alla mina batterier. Så det är lättare att lite mer grepp om dem. Men den där kommer jag nog trycka fast eller sätta fast. Typ. Något sånt där. Så att den liksom ligger där. Sen ligger ju karossen på. Så det ska funka. Men huvudsaken är ju att man ser till så det inte kommer in några saker i drivaxlarna. För det är ju inget bra. Det här var lite skada på den, så då sätter jag en liten krympslang där, går fram dit och sen som sagt över där. Ja, jag tror att det kan bli bra det här. Jag har inte bestämt mig än om jag ska ha den blåa eller om jag ska ha den... den röda. Jag ser nu att den röda är lite matt. Mm. Den var nästan snyggare. Vad säger ni? Lämna en kommentar vad ni tycker vad blir bäst. Blått. Jag gillar ju den här blåa. Absolut, det är ju nästan den färgen jag brukar köra på mina tävlingsbilar. Fast lite ljusare. Men den där var ju snygg med den matta färgen där. Ja. Frågan om ett. Det roliga egentligen med de här Typhoon är att jag gillade inte den här bilen speciellt mycket. För ett par år sedan, eller den där, den karossen framförallt, jag tyckte inte den var snygg. Sen har jag köpt och fixat och renoverat kanske 10-15 Typhoon och så, och sett att folk sätter på andra karosser, men på något sätt så har jag börjat gilla den jättemycket. Ja, lite roligt ändå. Därför jag har sparat delar och såna här grejer för att få ihop ett eget bygge som jag tycker är lite utöver det vanliga. Ja, vi kör vidare. Nästa installation. Pinionen. Jag tror att det är 12 original på de här. Jag kommer sätta en 16T. Pinion. Den här motorn är 2200 kV. Original är 2050. Så att jag tror det kommer bli riktigt bra fart med 16T och 2200 och sen 4S. Vi kör på det. Så. 16T-pinionen monterad. Det var faktiskt med två sättskruvar. Jag har sett vissa som har en sättskruv på andra sidan också. Men den här var bara en. Alltså det var med två men en reserv då. Jag gillar verkligen det här motorfästet. Här har jag mashat in så att den går på. Spurret är perfekt, så det ligger, det här är en ganska bred pinion och ganska smal spur, så det ligger på precis i mitten.
Och det här är inga problem att komma åt. Här sitter det ju lite Loctite, den blå där. Jag tar alltid lite extra, tycker jag man ska göra. Inte mycket, men en liten klick. Sen måste man låta det vila i 24 timmar. Du kan inte montera den här och ge dig ut och köra. Det blir inget bra, utan du får vänta tills imorgon. Se till att den där inte sticker upp för mycket, men den här går ju runt bra här. Och passar ju in så. Och sen ska jag ställa meshen här nu mot spurgearet. Och det är ju alltså spelet. Hur mycket det kuggar i, så att säga. Det ska vara lite lagom spel. Och sen sitter det två skruvar här uppe. Som man drar fast motorn med. Så det ska vi göra. Så. Det var lite svårt att ställa meshen faktiskt. För att chassit är så tjockt. Så det är väldigt svårt att komma åt och snudda spurgearen. Men det gick. Man kan lyssna lite. Jag tycker det låter bra. Jag får prova och köra imorgon. Får vi se hur om det även låter bra när man kör med däck och sånt på. Men rätt smidigt att ställa meshen med, eller väldigt smidigt att ställa meshen med de där skruvarna istället för den andra gamla metoden. Här har det kommit lite olja. Jag tror inte att 90-fen läcker, utan jag tror att det är gammal olja från när den läckte. Nu så, och det kom ut lite på drevet, för jag ser inte att koppen är oljig, så att jag hoppas att den ska vara tät nu. Ta bort det där smutset. Det var nog bra för idag där. Men skriv gärna en kommentar vilken kaross ni tycker jag ska ha, den blå eller den röda. Tack för idag, ha det gött!